Ja, om ni kommer till Oscarsteatern i Stockholm här så kan ni ta del av en gangsterkomedi baserad på en långfilm från 1955, Lady Killers. Heter den, och det är så jädra många bra skådespelare i den, och det baserar sig på en film från 55. Och det är, om vi ska dra den här handlingen i korthet, så är det en excentrisk gammal dam som hyr ut rum i sitt gamla hus där, och det är en och annan gangster som hyr. Vi kollar. Vad håller du på med? Jag slår chauffören i bakhuvudet så han tuppar av. Precis som det står i din plan. Ja. Mrs. Wilberforce, kan det här på något sätt påminna om rymdinvasionen som ni rapporterade i vintras? Ja, men det var helt och hållet Mrs. Lemons fel. Hur skulle jag kunna veta att hon återberättade en teaterpjäs? De sa på radion att det blir sol i eftermiddag. Trevligt. Men du behöver inte svara någonting på det. Det är en kod. Okay. Ja. Så tar du den och sätter den på tåget. Everyone aboard! Vi vet att du är tåg. Du behöver inte göra ljuden. Låt honom göra ljuden. Varför? Låt honom bara göra ljuden. Varför? Därför att det funkar inte om man inte får göra ljuden. Välkomna hit, Leif Andrén som ni såg där som tåg och Susanne Reuter som spelar självaste Mrs. Wilberforce. Ja. Din karaktär är ingen Nobelpriskandidat, ser ut som. Nej, definitivt inte. Jag spelar Nocken då, den här hårdföra för detta boxaren i det här kriminella gänget. Då. Man måste alltid ha en stark snubbe som gör precis vad ledaren säger. Slå sönder dörren, okej, pang. Utan ifrågasätta. Va? Ja, men inte alla hästar hemma. Liksom. Nej, vi anade det. Men Leif spelar alltså en av bussarna. För de kommer alltså och flyttar in hemma hos dig då, i din rollkaraktär. Ja, jag hyr ut ett rum i mitt ruckliga hus i London. Där jag lever ensam med min papegoja som är sjuk. Min man är död sedan några år tillbaka, så jag är änka och jag har inte så många vänner mer än en liten förening med änkor. Och så är jag väldigt god vän med konstapeln i området som spelas av Jakob Nordensson. Och av olika anledningar så har jag rätt stor kontakt med honom. Jag tycker jag ser lite mystiska saker här och där som jag vill att han ska komma och prata med mig om. Ja. Du anar. Konstapel är ett fint gammal ord, inte ofta man säger. Men livet blir lite mer livat helt enkelt efter att de här nya hyresgästerna flyttar in då. Ja, det blir det. Det är väldigt spännande med de här tillbakadragna och stillsamma männen som kommer och spelar. Men vilken sorts komedi är det? Ramlar man på, dröter man på arslet roligt, eller är det mer liksom finstämt roligt? Kan man intelligent komedi. Mycket intelligent, språklig intelligent komedi. Det är inte mycket slå i dörrar här inte, och det är inte grova gester, utan det är rätt så som sparsmakat med det. Mycket engelskt som så här. Fast det är väldigt alltså, intelligent komedi. Det gäller att hänga med. Det går fort i språket. Va? Utom när Nocken pratar. Nej, utom när jag pratar. Nocken kanske inte säger så mycket. Nej, han säger först, alltså, han tänker inte. Det, bara kom, det är lite Tourette liksom. Det bara kommer så här. Han pratar först och tänker sen. Pratar först och tänker sen, så heter det precis. Ja, och du nämnde Jakob Nordensson där, och sen så finns det också Johan Reborg med, Jonas Karlsson såg vi, Kebne Varan. Vilket gäng! Ja. Har ni roligt när ni repeterar? Nej. Nej. Vad tror du? Jo, vi har faktiskt väldigt roligt. Det är jättekul, verkligen. Det är också det att vi har jobbat tillsammans förut på någorlunda sätt. Ja. Vägarna korsas hela tiden. Så där, va? Så att, ja, men det är en fröjd alltså, att få jobba med de här killarna för mig. Alltså, de är professionella, om man säger så. Disciplinerade. Och du också. Och jag också. Ja. Men jag spelar inte med. Förekommer ingen typ av armbrytning när det är så många stjärnor? Nej, inte i de här pjäserna vi gör på Oscars och Kina. De här gängen, det funkar inte. Nej, det funkar inte. Vi är som legosoldater, vi gör vad vi ska. Liksom. Vi är professionella. Vi har inte tid att tjafsa och bråka. Går inte göra komedi om någon ska göra, liksom, öppna eget. Men är metodiken så annorlunda om du spelar på Dramaten eller Stadsteatern och gör en uppsättning jämfört med att vara på en privatteater? Du vet inte, jag har aldrig varit på Dramaten eller Stadsteatern, så jag vet inte det. Men frågan kommer ju ofta upp. Nej, det är ingen skillnad. Man når ett mål, man vill göra så bra ifrån sig som möjligt. Man vill tillsammans kämpa för att det här ska bli så bra föreställning som möjligt, så mycket folk ska komma som möjligt. Det är det att på institutionen har vi lite längre tid på oss att repetera. Det är skillnaden. Här går det mycket snabbare, så att säga, för att det är... Det kostar pengar, precis. Det gör ju på institutionsteatern också, kostar också pengar. Då har man lite längre repetitionstid. Kan man uttrycka det då? Eller det är väl vulgärt naturligtvis att säga, det finns ingen tid för tjafs.
Tjafset är ju någon kreativ nödvändighet också. Det gäller ju att ha en bra regissör som vi har i Emma Book, som bara tar ner det, även killar. Alltså, hon bara tar ner, alltså, nu gör som jag säger, vi börjar med det. Och så gör vi det. Sen kan vi ändra. Har ni sagt fel någon gång? Ebba Bucht? Nej. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Nej, så att det är, nej, tjafs. Ja, nej. Det är klart att det blir diskussioner, men de är ju kreativa. Det rinner ju ut i någonting. Det blir någonting av det. Det har vi haft mycket. Ja, det har haft mycket. Det har vi. För alla har ju egna viljor också. Och viljor kommer hela tiden med idéer, va? Och när fem stycken räcker upp handen, kan vi inte göra så här? Då blir Emma och säger sen, tyst, jag bestämmer. Men ni räcker alltså upp handen? Jag gör alltid det. Jag gör också det. Emma, jag också vill säga något. Men det är bra, det blir det måste enkelt så. Måste Reborg prata hela tiden? Jag har det. Nej, det är mest jag som pratar. Nej, men det är bra. Det funkar bra. Vad lämnar man föreställningen i för sinnesstämning? Vad jag har förstått, vi har haft lite provpublik och jag har hört där utifrån, de ser väldigt glada ut när de kommer ut. De ser väldigt glada ut när de kommer ut. Och det är ju det bästa. Gud, så nervöst. Men ni lever ju ett liv då som kommer tillbringas på teatern eller backstage också under ganska lång tid. Vi har ju fått lite interiörer från era loger, hur det ser ut då. Man blir orolig för dig, Leif, för att det ser ganska... Det är så jävla tråkig den där, eller? Jag har inte hunnit och göra ordning i min loge. Jag har inte hunnit, det har haft så mycket jobb. Så att jag ska ta dit ljuslingor, tavlor, lite skivspelare eller cd-spelare. För jag har fortfarande inte någon sån här konstig grej på telefonen. Men gör man det? Är det som en ritual att man gör i ordning sin boplats? Inför premiären. Det är många som gör det till sina små bostadsrätter liksom, på Nybroplan, men jag vet inte hur det ser ut hos mig. Ja, du har gardin i alla fall. Och det här var lite uppgraderat. Du kan ju vara med i någon slags hemstyling. Det är Susanne som hängde upp dem. Jag fick hennes lås nu. Jag har en bäddmadrass som är elektrisk upplåsbar och det tycker jag jättemycket om. Och sen är det en väska som fungerar. Så det ser ju väldigt städat ut just nu. Men kom tillbaka till min lås om någon månad inför jul. Alltså, det är denna Disney då. Alltså. Tomter kanske också. Ja, tomtar och ljuslingor och grejer. Vet du. Men äger man tillträde till sin loge dygnet runt? För i så fall kan det ju vara bostadsrätt på Nybroplan. Ja, det skulle kunna vara. Nej, det går väktare där och kollar att man kan inte ligga där och ha sig. Vilken hänsyn till det? Knackar man på sig försiktigt? Ja. Sliter man upp dörren? Nej, om dörren är stängd till varandra så då knackar man på. Och så vet man också att några efter innan repetitionen vill vila, då stör man inte. Men det är ju ingen helig plats det där med en loge, där man byter om, man sitter, man försöker betala lite räkningar och såna här saker. Sen är det alltid någon snäll bög till jul som kommer in och hänger upp lite lampor i min så att det ser lite trevligt ut. Det är ju bra grej. Ja, jag älskar det. Varje goda vänner. Så kommer det någon bög och hänger upp. Något gulligt. Man ser det också att på Oscarsteatern ser jobbar fantastiska människor. Det är inte bara vi som står på scen, utan det är så mycket människor. Det är en underbar plats att jobba på. Jag har varit där, det är fjärde gången jag är på Oscarsteatern. Eller jobbar med Johan och Vicky från der Lanken. Det är en fantastisk stämning bakom scenen. Ja, och så de här tjejerna som sitter ute på ljudet och på ljuset som betyder så oerhört mycket. Det är bara... Ja, hur snabbt jobbar de? Det blir så kul att få gå och titta. Och på onsdag är det premiär. Ja. Och sen spelar ni i all evighet framöver då, eller? Vi kommer göra en toksuccé. Så här kommer vi att bli bra. Så här kommer vi att leva med. Alltså. Det är härligt alltså. Bra. Men får vi mat också? Nej. Varför inte då? Jag har alltid önskat mig mat när jag kommer hit. Därför att Steffo är så orolig för att det kommer inte räcka. Men nu tycker jag att nu blir det genant här. Är vi inte inne i tiden nu då vi ska dela med? Ja, precis. Okej då.